I Pia Lindenbaums Vi måste till jobbet, där följer vi tre barn, Elin, Musse och jag, som har en hetsig lek. De börjar leka att de ska gå till jobbet. Och där är de alla läkare. De måste operera och de måste lägga bandage. Men sen blir det lite tråkigt det där med att jobba. Ja, då måste de gå och handla. Då måste vi ha allt viktigt, marshmallows. Och sen måste man åka tåg till ett ställe med ett roligt namn. Fast där var det inte så fint. Så vi tar cyklarna vidare. Och så vidare, och så vidare. En hyllning till barns fantastiska fantasi och hur snabbt den rör sig i farten när leken är som bäst.